är nu som vanligt på ett sätt där. Så det gäller att försöka få ordning på allting här och sen tältet får vara utanför huset. Oj, jag står ju. Vi börjar lämna eländet. Ja, vad säger man? Det här kommer väl vara svårt att rekommendera för någon. Att tillbringa din semester nere i Rapadalen. Det kommer jag nog aldrig säga. Nej, fast är man snabb så kommer man igenom på en dag. Ja, exakt. Exakt, bland björnar och älgar. Men det är ändå så här svinkul att ha gjort det.